Och vi har bestämt att det är damernas syntans hela kvällen. Vi ska börja med en liten polska som kommer från Västergötland. En låt som heter Alfred på Hultet. Alltså ni som inte har någonstans att sitta typ Ambjörn och Lena. Ni är stora där ute. Ja, bra. Bara så att ni, ni tänker på det. Förtjusande dag, en låt som faktiskt är lika aktuell idag som det var 1937. En låt som heter Nutidsflickan. Thank you.
kusin. Va? Det är fantastiskt. Kära vänner, det är dags att presentera nästa lilla gäst. Nämligen Mats McHenning. Han var med i Göteborgaren från 1970 till 1900. Nej, det var inte Mats. Det var andra Mats. Här kommer Mats. Han var med i gruset från 1970 till 1974. Och han var med och startade den lilla illustra orkestern. En stor applåd för Mats! Mats han skippar sin banjo. Han bara sjunger. Vi ska... Mats var med på grusets första LP. Gruset då jag spelar Hull i Mulla. Han var med när vi gjorde vår andra LP som spelades in på Bullen. Var det någon som var med då? Kjell var med då. Bodin var med då. Ja, där ser man. Det är underbart. Den här låten det är en amerikansk låt som är översatt av en annan gammal grusmedlem som ligger här inne, som heter Frank Sund. Och låten heter Vägens dåre. Thank you.
länder. Och vad man mer skulle kunna säga om Mats, det var faktiskt han som sjöng den första versionen på Kaffe utan grädde med Josef. Och det ska vi aldrig ta ifrån. Nu ska vi nog få framföra denna illustra, underbara lilla råd. Som heter en blodgranslåt som från början heter Rabbit in the Log. Men en klaviaturspelare i Vilmerets vars namn jag just nu har försäljt. Bengtsson! Mats! Mats Bengtsson skrev den svenska texten som heter Kaniner på min ögon. Han kommer från Ängelholm. Därför heter Kaniner på min ögon. Han kommer inte från Ängelholm. Men den heter Kaninen på min åker, men det går så här. När jag räknar till fyra så börjar alla spela. Det är magi. En, två, tre, fyra. Bara med nogen då. Jag springer längs en häck
här i säcken, en kärle väg. Det är allt jag inte kan förstå. Love.
ska plocka upp faktiskt två gästartister på en gång här. Nämligen Tom Martinsen och Ove Åberg. Gamla kamrater till Grusen då, ja. Brukar då och då spela med Grusen. Här kommer Ove. In kommer Ove. Och vad har vi Tom någonstans? Har han hoppat i havet eller? Tom är med här. Fantastiskt. Vad säger man? Jag är en gammal hangaround, ständig hangaround. Aldrig blivit någon mer än hangaround, tycker jag inte. Och kärleksförhållande som är ensidigt. Jag talar inte om från vilket mål. Det här är en låt som ligger mig varmt om hjärtat. Första gången jag vikarierade i Grusedojan, det var faktiskt 1975. Istället för Jesper på Malmö fängelse. Jag spelade banjo. Resultatet blev... Fångarna blev kvar och krutten kom ut. Jag är glada för det. Det här är en låt som vi inte kör igår. Men den känner ni igen och den går bra att dansa till. Oh, my God.
spelat och vackert dansat. Som vi aldrig någonsin har spelat tillsammans, men det gör ingenting. Ja, det är faktiskt en låt, men... Gustav. Två kord i Gustav. Det låter som en grus i dojan låt. Watch that dog. Dog is mad. Dog's gonna bite you.
Tomma har just gästat oss. Det kommer fler gästartister. Underbart. Nu blir det lite 50-tal. Till Påanka.
Tango-vänner! Underbar! Vi ska köra lite Johnny Cash, tycker jag. Det är väl på tiden. Så man inte glömmer bort honom. En låt som heter... Ja, vad heter den igen? Det är någonting med Folsom. Ja, varför inte? Folsom Fresh and Blues. Had my mind, Johnny Cash. Let's go country! On your asses! I'm
Peter Clemensson, mina damer och herrar. Kära vänner, vi måste ha lite kvinnlig färgning i den här orkestern. Därför har vi Marie Valentin på Marie. Här kommer hon, ge henne en stor applåd. Kära vänner, vi har etablerat oss en gång till. Marie Valentin kommer att framföra, jag vet inte, hon får berätta på en. He says if I try to kiss
släpp, men alltså, så man ska inte gå härifrån. Det är ändå... Vi har mera gästartister på gång. Och en liten lotteri. Eller tipspromenad. Jastin. Take your coat and grab your hat. Leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Så nu ska vi byta skepsan till en kanske-orkest. Vi ska nu spela en låt av... En vad, frågar man. En kanske-orkest, det säger jag. Vi ska spela en låt av William Elson, som heter Anne-Morge. Thank you.
stor applåd för Rolf. Han kommer att koppla på sig sitt dragspel givetvis. Tar det lite tid ibland. En stor applåd för Roffe! Roffe har också varit en god vän, en fantastisk, underbar dragspelare. Och då så möts vi, och framförallt så möts vi. Ja, men det är oerhört och hedrande att få lov att vara gästartist i den här eminenta orkestern. Jag är en av dem som har den fantastiska skivan Grus i dojan spelar Hull i bollen. Hur många har den här? Jag läste på nätet att det är bara 1000 spelare. Ja, apropå CD-skivor. För er som är intresserade av att köpa någon gammal grusetskiva så kommer vi att sälja den här om en liten stund. Ska den hungra? Så simpel kan det vara. Tell me more. Och den var ju faktiskt med på Hull i bollen-skivan. Nämligen rytmisk
gamla underbara Viggen! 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 Vi kör med Gustav. Thank you.
Thank you.
tryckare som vi tillägnar Roffe och hans underbara hustru. En liten polanka då. Jaja, vi får ta en aning efter. Crazy love, crazy love. Crazy, crazy, crazy.
har ju nämnt alla vad det är jävligt roligt. Det finns fortfarande grå och vin för barnen. Vi ska köra några låtar till. Givetvis. Jesper Lindberg, du får presentera nästa låt. Vi ska spela världens mest kända vallinåt. Sista affären. Ni har alla sett filmen. Men ni har inte sett den med grus i dojan. Och ni har inte sett den med lampor på fingrarna. Fransosen och stoppa huvudet i posen.
Yeah.
En liten tango ska vi också kunna spela. Kjell och Evas favoritlåt. Är det någon som kommer ihåg hur det började? I orkestern. Jag frågar Jesper, han vet. Vi tar den vi ses här. Vi tror att den kommer snart. Thank you.
Kära vänner, vi kör en sista låt. En liten kramare. En låt som heter Goodnight Irene. Thank you.
här lilla orkestern vill få tacka alla dessa underbara människor som har kommit hit. Ja, så det är ni som ska applådera er. Så fint.